Vad heter du? Anna Kinberg Batra heter jag. Okej, och vad gör du här idag? Jag är ordförande i vår valplattformsgrupp och har berättat lite om det arbetet, om grunddragen i moderat Europapolitik och hur vi jobbar nu för att ta fram nya saker. Vi ska göra plattform till jul. Okej. Vad är det viktigaste tycker du med EU-frågorna just nu? Nu handlar det om ledarskap och det är vi moderater bäst på. Och det är ledarskap för ekonomi och konkurrenskraft och för miljö och för vår säkerhet i världen. Och det var kul att se och höra att det är också frågorna som är viktigast för våra väljare. Det hade jag mina aningar om redan innan. Men där har vi moderater de bästa svaren. Ja, och det är kul att få det bekräftat också. Mm. Vad har du för råd och tips att ge till de som är här idag och ska kandidera? Ja, ut och prata. Överallt. Jag får ganska mycket frågor om, så här, kan jag prata om Europapolitik med mina vänner och jag kan inte allt om Lissabonfördraget och så. Och då har jag ett konkret råd. Prata svenska, vanlig svenska och berätta varför du är moderat. Det räcker utmärkt även i Europafrågor. Det är inte konstigare med miljön och jobben bara för att vi gör det tillsammans med flera länder. Vad roligt och vilka bra tips. Tack för att du tog dig tid.